Yes. Så vad har vi för fokus i NSO under nästa år? Vi har nämnt om processen, så jag ska inte gå igenom den igen. Det är ju vår huvuduppgift, kan man säga. Vi har fått den här nya riskbilden som vi gör det. Den ska vi fortsätta kommunicera ut. Mm. Och vi kommer jobba med handlingsplanen, det har jag sagt. Samordna. Vi har den här konferensen och så vidare. Det, vi försöker hålla ihop och ha koll på allt som sker. Vi har en konferens nästa år också. Det kanske Jelena säger någonting om, för vi kan redan skvallra om att nästa år blir det lite kustbevakningstema och värdskap. Och så har vi ju ett nytt regeringsuppdrag, det har vi också nämnt, så jag behöver inte säga mer om det. Men det har vi ögonen på i stort. Och sen skrev jag till i rött för att vi vill vara transparenta och öppna. Mm. Igen, en sak som vi informerar om innan vi ens har pratat om det ordentligt i gruppen. Vi hoppas ju kanske kunna ändå få den möjligheten. Ja, nej, men vi har lite ruva på en tanke om att söka ett projekt för att jobba med gemensamt inom NSO då, med en övergripande vägledning. Vi har ju ett mycket material, mycket gamla grejer så att säga kvar. Vi har kommunpermen på MSBs hemsida, vi har saneringsmanualer och så vidare. Mycket sånt här konkret stöd som är jättebra, men som också behöver dammas av lite då och då. Mycket av det har ju sina rötter i 80-talet. Så, att det är ju... så är det, och allting är liksom gjort för att ha en perm. Ja, vem lite... har perm? Vi får inte ens ha papper längre. Så det här är liksom lite så, att vi behöver tänka modernt kanske. Ja. Och då har vi haft lite tankar kring att göra en vägledning där vi samlar allt liksom stöd i ett paket. Och det här är inga nya tankar, det här är något som vi har lyft i strategin tidigare också, men det är lite mer konkret i alla fall. Mm. Om vi skulle få ihop en sån ansökan eventuellt i kommande höst då, så skulle vi i så fall, om allt går vägen, ha ett projekt från 22 till 23 kanske. Och ett sånt projekt kommer involvera flera av dem som är åhörare idag. För vi vill ju ha synpunkter från. Så att det är något som vi liksom har i huvudet när vi jobbar med handlingsplanen också. Lite mer så att det liksom tar ett år till innan man sen börjar tänka på nästa skede. Liksom, utan att vi försöker vara lite taktiska. Och sen är det ju också ett faktum att vi har väldigt lite pengar i våra anslag. Så att vi måste nästan försöka hitta externa medel för att kunna bedriva utveckling. För att vi har inga sådana lösa pengar som sitter och väntar på att bli använda, utan det är slimmat. Å andra sidan så är ju tanken med de här statliga, i alla fall 2-4 pengarna, att de ska vara för utveckling. Det är exakt vad de är till för. Ja. Så att det vill vi också göra reklam för. Sök mer 2-4 pengar där ute. Mm. Det kan ju de flesta centrala myndigheter och länsstyrelserna har ju vart fjärde år som de skickar in ansökningar. Så att kommunerna får ju haka på någon annan statlig aktör som medverkande i projekt, men kan inte söka själva. Mm. Det söks 1-2 projekt kanske per år. Och så. Så att det brukar bli beviljat, tror jag. Och nu kommer vi in på MSB då. Det var NSO, och så nästa min nyhet, så tänkte jag försöka hålla det så pass kort att jag har gjort länkar, som någon annan gjorde här också. Läs mer så klickar ni här. Jag ska bara nämna några saker som är nyheter från MSB, och sen har jag också en ruta för Helcom som jag tänkte ge lite nyheter från det. Vi har skapat en RIB-bibliotek. Det känner inte alla till vad det är för någonting, men det får man gå in på länken och kolla. Vi har alltså all dokumentation, så har vi nu äntligen skrapat ihop och samlat på ett ställe så att man ska kunna... Det är vårt arkiv, kan man säga, för oljeskadeskydd. Jag tror det ligger omkring 200 dokument där under... som är taggade oljeskadeskydd då. Man kommer tillbaka till, jag vet inte, 80-talet, men åtminstone början av 90-talet. Det mesta började ju då. Få en historik, så det här är ju jättebra att ha en sån plats. För tidigare hade vi det här på den gamla hemsidan, och så bytte vi och det försvann. Det var lite problematiskt. Så att då vill jag informera om att det har vi försökt att hantera, och här kommer vi ha all dokumentation i framtiden. Så det är inget gammalt arkiv, utan här kommer också de nya grejerna in förstås. Så, igår la vi in riskbilden där. Mm. Mm, det byggs på. Det är som nyhet. Yes. Sen det här med LSO och förändringar i det har vi nämnt. Och jag vet att Samuel kommer nämna det mer när han pratar om kommunen. Så jag säger inget mer om det. Det får man läsa på om. Och följa. Vi kommer nog följa upp den frågan också. För det här är ju väldigt nytt ännu. Jag länkar till våra förstärkningsresurser. Där kom det ut lite informationsblad tidigare i år.
Och så har vi ju utbildning som vi bedriver från MSBs sida och kurser som man kan köpa och så. Så jag länkar till de här så får ni som är intresserade gå in och kolla närmare. Och då hoppar jag över till Helcom Respons där jag och kustbevakningen då, Johan Genestig från KBV som är med på de mötena om ni har frågor till oss. Men jag ville nämna att vi har, man håller på att revidera den här Baltic Sea Action Plan. Så gäller det att ha koll på. Det här är något annat än Östersjöstrategin, förstår ni. Det här är Helcoms strategidokument. Mm. Så det är lite rörigt, men så här är det. Det här är det vi jobbar mot inom Helcom. Och det är fyra områden som nu ligger på bordet. Det är något som kommer antas nästa år, så att det här manglas och processas. Men jag ville, för att vi gör så, vara tidig och öppen med vad som ligger på bordet. Den första där, holistic approach. Det här är något som vi från Sverige har faktiskt drivit. Och anledningen kan man säga att jag ägnar mycket tid åt Helcom att försöka få in det här. Samverkan land-hav, förbättra de bitarna. Så att vi har varit med och skrivit på det här förslaget om att ta fram ett sånt framework, kallar man det då, alltså program egentligen, för att se till att man har det här perspektivet, en koordinerad respons, land-hav, det här måste synkas. Så att Det är väl glädjande att det är så mycket ändå i Helcom, bland Helcom-länderna som handlar om samverkan land-hav. Att man ska se det som en insats, för det har inte varit helt glasklart, utan ibland har det varit en sjöinsats och en landinsats, och övergången däremellan har inte kanske alltid funkat jättebra. Så att det är bra att det du uttrycker det väldigt snällt, jag skulle säga. Det har gått åt helvete. Vi är ju transparenta här. Ja. Fortfarande så planeras, när vi planerar övningar, så planerar man för två olika övningar. Man planerar nästan aldrig för en samverkansövning. Det är det här, vi måste liksom få ihop det här någon gång. Och det har vi ju glädjande resultat från våran konferens, samverkan. Mm. Så att, exakt. Så att det finns hopp. Jag skulle säga så här också, det är ju lite deppigt kanske, men vi i Sverige har ju kommit väldigt långt. Nu vill vi måla upp en bild som att det är dåligt, men det är faktiskt ännu värre hos många andra, där man inte ens har en kommunikation. Och man har, alltså, vi har ju i alla fall vårt strategiska gemensamma tänk, och vi försöker jobba i den här riktningen. Vi har ju goda förutsättningar med det styre och lagstiftning vi har i Sverige. Samverkan är liksom det vi bygger vår förmåga på. Vi får sälja in tanken om en NSO-grupp i varje land. Finland har faktiskt kopierat lite av oss i NSO. Så att, ja. Nu tar jag för mycket tid, hör jag. Vi pratar för länge. Jag ska nämna de andra sakerna också. Risk assessment. BRISC-projektet har nämnts. Ja. Det är gammalt. Det behöver förnyas. Det har vi också sett i Helcom. Wildlife, mutual assistance, är en sån här punkt där oljeskadat vilt, att samarbeta över gränserna är viktigt. Citrac-web, vidareutveckling. Det handlar om att koppla ihop satellitdata, live feed, och att förbättra prognoserna. Mm. Vi har en ny responsmanual. Den kommer också nästa år. Och det är samma där. Man har slagit ihop det som var till sjöss och det som var på strand. Nu har man ett dokument, och det är också för att underlätta samverkan. Och jag förenklar för alla. Nytt övningsramverk, det har jag nämnt, och övningsstöd har jag nämnt. Så då har jag. Då är det dags. Andas. Andas. Nästa in är Diana. Då ska vi se om vi får upp Diana på bilden. Och jag klickar vidare, Diana? Där så har vi där är du. Dianas nyhetsbild. Tack, tack. Ja, Diana Fröler heter jag, är då Sjöfartsverkets representant i NSO-gruppen. Jag jobbar med säkerhet och beredskap, bland annat inom området CBRNE, alltså kemiska, biologiska och de ämnena, varav oljeskadeskydd har vi lagt inom den kemiska delen där. Tittar vi lite på Sjöfartsverkets uppdrag då, för att få en bild av vad Sjöfartsverket gör, så kan vi väl börja med att titta på den bilden som ligger till höger, som visar Sverigekarta där. Vi jobbar ju med sjöfart förstås.
och runt hela kusterna och i våra stora insjöar. Och tittar man på uppdraget så är det lotsningsverksamhet där man ser till att man lotsar in fartyg till och från Sverige. Farledshållning, man ser till att sjövägarna är då säkra så att sjöfarten inte ska råka ut olyckor. Sjö- och flygräddningsverksamhet, här har vi ju då om det sker någon olycka till sjöss då på svenskt vatten då, och så är det då sjö- och flygräddning, men även då om flyg försvinner inom Sveriges territorialer, de säger oavsett om det är på land eller vatten, så har Sjöfartsverkets sjö- och flygräddning eftersök av de flygerna, och sen beror på var man hittar dem. Hittar man upp till sjön så är det ju då Sjöfartsverket, annars kan det vara andra räddningsinsatser som behövs då. Sjötrafikinformation, information till sjöfarare, och isbrytning börjar bli aktuellt den här årstiden som kommer nu. Och sjögeografisk information, man mäter ju sjömätning på sjöbotten och man tar fram då sjökort för att säkra upp. Och här ser man ju hur sjöbotten ser ut även då, allt ifrån grund och stenar och sjunkna fartyg. Och sjömanservice, det är för att sjömän då som kommer till Sverige ska kunna få rekreation i form av vila, spela olika spel och idrott. Forskning och innovation, vi bedriver ganska mycket forskning inom sjöfarten, kommer att nämna lite mer om det sen. Och även infrastruktur då när det gäller framförallt sjöfarten då. Och sen har vi då en rederi med ett antal fartyg då. Och Sjöfartsverket jobbar ju framförallt förebyggande för en säkrare och tillgänglig sjöfart då. För att minska olyckor och grundstötning, kollision och annat. Och planera då för en framtida sjöfart. Det gör man ju, antingen gör Sjöfartverket det i egen regi eller tillsammans med andra aktörer. Och några exempel då på pågående arbete och planering är ju då att Sjöfartverket är delaktig då i att jobba med infrastrukturen för hela transport. Och Sjöfartsverket är ju en del av hela transportväsendet, om man säger. Planera för nya slussar, Trollhätte kanal, förbättringar Södertälje kanal och Mälaren framförallt, att göra djupare och bredare sjövägar där och hamnar. Nya isbrytare planeras det för, de som finns idag har ett antal år på nacken och det finns betydligt modernare och säkrare, miljövänliga och bättre isbrytare som vi tror att vi kommer att ha om några år här. Jag nämnde forskning och innovation. Mycket av det här forskning- och innovationsarbetet går ut på att titta på möjligheter inom sjöfarten med digitalisering, med automatisering och informationsdelning. Och även då man kan ha navigationsstöd från land. Vi vet att mycket av olyckor sker på grund av den mänskliga faktorn och mycket planeras ju då för att eliminera den delen. Jag tänkte stoppa där och lämna vidare till nästa talare. Då är det Thomas Tack. Som är nästa. Tack Diana. Och nästa är då Thomas. Jag kanske också kommer jag på att säga något vad Transportstyrelsen gör som inte blandar ihop oss med Trafikverket och Sjöfartsverket. Vi skildes ju från andra trafikmyndigheter då, Sjöfartsverket, Luftfartsverket, Vägverket och Banverket heter det väl 2009, och nu är vi och inspektionsdelarna tog vi med oss in i Transportstyrelsen där vi utformar regler och bedriver tillsyn, tillstånd och registerhållning inom alla trafikslag. Sen kom jag till min nyhet. Och det är att den 27 februari i år så skrev generaldirektörerna för Kustbevakningen, Sjöfartsverket och Transportstyrelsen under en överenskommelse om myndighetssamverkan vid fartygsolyckor eller tillbud till sjöss där utsläpp kan skada svenskt territorium. Syftet är att förtydliga samarbetet mellan myndigheterna och myndigheternas respektive roller vid fartygsolyckor. Och tydliggöra centrala begrepp i fartygsolyckor.
Den övergripande målsättningen är att effektivisera insatser och vid olyckor och tillbud i sjöss. Och bakgrunden till den här överenskommelsen var bland annat en rekommendation från SOK som konstaterade i sin slutrapport om grundstötning med fartyget Kertu, som ni säkert känner igen, att många aktörer är inblandade vid sådana här fartygsolyckor. Och för att undvika problematiska situationer där en aktörs kompetens och resurser inte räcker till rekommenderade SOK Transportstyrelsen att i samråd med Sjöfartsverket och Kustbevakningen ta fram gemensamma rutinbeskrivningar och arbetssätt vid större fartygsolyckor eller tillbud till sjöss där utsläpp kan skada svenskt territorium. Och vi har i överenskommelsen tydliggjort vilken lagstiftning som gäller i olika skeden av en händelse och därigenom vem som fattar beslut. Och hur vi ska samverka, exempelvis en gemensam stab. Och ansvarsfördelning beslut, rörande beslut om att ta emot ett fartyg då i behov av assistans med mera. Slut. Okej. Tack, Thomas. Och då går stafettpinnen vidare då. Gustav? Ja, Gustav Björnstad heter jag och är Naturvårdsverkets representant i den här NSO-gruppen. Jag håller på Naturvårdsverket, så är ansvarig för havs- och vattenförvaltningsfrågor och samordnar vårt arbete internt och externt mot andra myndigheter. Så det är det jag håller på med. Och sen har jag då hamnat i den här NSO-gruppen med oljeskadeskydd. Ligger på mig också. Och jag skulle egentligen vilja nämna två saker som är, alltså vi gör ju väldigt mycket Naturvårdsverket självklart, men jag skulle nämna två saker som är väl framförallt stora just nu. Och den ena är ju det som min kollega Nils pratade om igår, framtagandet av en vägledning för oljeskadat vilt. Det är någonting som har legat och pirrat lite under ytan, känns det som. Jag har liksom inte riktigt tagit tag i den, så att jag är faktiskt jätteglad att vi nu tar tag i det helt enkelt och får fram någonting. Och som Nils pratade om igår så har vi funderat ganska länge på hur vi ska göra detta. Om det ska vara någon snabb vägledning som vi tar fram bara för att vi ska ha någonting eller om vi mer ska göra någonting rejält. Och då har vi ändå beslutat oss för att det här får vara någonting rejält som belyser alla frågeställningar som vi kan komma på. Och därför är det jätteviktigt att ni också hjälper till och mejlar oss. Eller, vi har fått med oss en hel del från några mentimeter eller mentifrågorna. Så det känns ju jättebra. Så det är en hel del att gå igenom. Men den tycker jag är jättekul. Att nu äntligen händer någonting. Det har tagit många år här. Liksom, och nu är det på gång. Så det tycker jag är kul. Sen är det också så att just nu så... Vi har arbetat ganska länge med havsmiljödirektivet och vattendirektivet och implementerat det i Sverige. Och då har man implementerat genom att man bland annat arbetar med förvaltningscykler, 6-åriga förvaltningscykler. Och den cykeln vi är nu har varit från 2016 till 2021. Och sen kommer den ny nu 2021 till 2027. Och då har vi suttit tillsammans med andra myndigheter och klurat lite för att komma fram till vilka nya åtgärder skulle man kunna ha för att vi ska få bra status på våra vatten. Och då är det framförallt en åtgärd som vi inte är ensam om att ansvara för, utan det gör vi ett samarbetsprojekt med Havs- och vattenmyndigheten, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, Kustbevakningen och oss då. Och den heter alltså expertstöd för ett samordnat oljeskadeskydd. Och där har vi i stort sett identifierat att det finns liksom ingen riktig funktion idag för att tillhandahålla ett samordnat expertstöd om det skulle ske en oljeolycka. Så det tycker vi är jättekul att nu händer någonting och det kommer bli en åtgärd som tar fram för att vi ska få fram en sån här expertgrupp. Det finns ju experter ute i landet här på olika konsultgrupper och det finns även experter i vissa kommuner så säkert, men mer att samordna en grupp som har ett tydligt ansvar, det är väl det som är tanken. Och så kommer det komma in lite delar av det. Jag vet att
min kollega Jonas Karlsson här på HAF kommer att berätta lite mer om en del i det arbetet. Men det känns i alla fall bra. Det händer saker. Det tycker jag är väldigt roligt. Ja, det var nog allt från Naturvårdsverket. Tack Gustav. Tack. Ja, och det där var väl halva svaret på frågan som var tidigare. Och nu Jonas, nu är det du. Du har väl andra halvan på svaret kanske. Och sen har du ju lite eget också. Välkommen. Ja. Kom en fråga här om ansvarsfördelningen mellan Naturvårdsverket och HAV. Och vi på Havs- och vattenmyndigheten har ju då det huvudsakliga ansvaret för havsmiljön. Men där är ett fåtal delar som fortfarande hänger kvar där Naturvårdsverket är ansvariga. Det är då oljeskadat vilt och några som har med förorenade områden att göra som de fortfarande har ansvar för. Och i princip resten ligger på oss. Och det är främst då jag som sysslar med oljefrågor och min kollega Fredrik Lindgren som var med här igår men som nu inte är med här idag. Jag ska ta de tre större grejerna på oljesidan som HAV har då. Det första är att vi har sanerat Finnbirch som var ett fartyg som sjönk 2006 och har varit med på vår lista över de 30 mest miljöfarliga vraken för det har funnits olja där och den började läcka och vi tömde den hösten 2019 och sen så läckte den fortfarande lite grann så vi tömde den igen och fick upp ungefär 148 kubik diesel och tjockolja från det här vraket till en kostnad av cirka 24 miljoner kronor blir det. Nästa, tack. Kan ni hopp? Ja. Och sen var det här som Gustav då pratade om, expertstöd för ett samordnat oljeskadeskydd som är då en del av det uppdaterade åtgärdsprogrammet för havsmiljön enligt havsmiljö förordningen, alltså EUs regelverk. Och det ska gälla då 2022 till 2027. Och för att förstå det lite lättare så är det här då som är oljejouren eller som har en skrivning som är ungefär likvärdig som det. Och det är då HAV, MSB, Kustbevakningen och Naturvårdsverket framförallt som ska samarbeta om och ta fram det här. Och det här kommer, går det här igenom då och vilket vi verkligen tror nu så blir det en utredning och etablering av en finansmodell och kontraktsskrivande och sådana saker under 2022 och sen hoppas vi verkligen innerligt nu att expertstödet ska finnas på plats från 23 till slutet av den här åtgärdsprogramsperioden då 2027. Och just nu så ligger det ute på samråd som öppnades 1 november och det är öppet till den 30 april 2021. Här är en länk i presentationen och jag lägger en länk i chatten sen också. Och där tycker vi, eller jag i synnerhet och hela NSO, utmanar jag verkligen att gå in och skriva att ni stöder just den här OPH 52 då, som en åtgärd som vi ska göra. Så skriv gärna det och tryck på att det är ett behov för era respektive organisationer och liksom Sveriges oljeberedskap i stort. Och sen nästa, tack. Och sen tillbaks till vrak då så har vi gjort en undersökning av ett väldigt stort passagerarfartyg som heter Skyttaren och som ligger vid Måseskär. Och detta är det mest prioriterade miljöfarliga vraket vi har. Det är 400-500 kubikmeter olja kvar i vraket tror vi. Och
vi har då gjort en så kallad fotogrammetri där vi har tagit en himla massa bilder, väldigt högupplöst, för att planera nu inför en och sanera det här vraket. Och nu trycker fram en gång till så ser ni hur det ser ut. Så det ska bli väldigt spännande, men kommer att bli en väldigt, väldigt stor operation att få igenom. Mm. Kan vi bara säga, Jonas, att ni hade ju tema vrak förra året och vi filmar ju konferensen. Så de som tycker att det är spännande så kan ju titta på filmerna från förr. Mm. Och där var ju också det Savande Sjöfartsverk hade också tema förra året. Så där finns ju mer information också att se. Och året innan dess var det Naturvårdsverket. Så att det finns dokumentation från de här konferenserna bakåt i tiden. En parentes. Då bjuder vi in nästa. Ja, och då har vi kommit till kustbevakningen. Jelena, är du med? Ja, det tror jag. Jajamän. Ja, då, vi ser dig och vi hör dig. Välkommen. Tack så mycket. Jag heter Jelena Savic och jag är kustbevakningens representant i NSO-gruppen. Och jag ville lyfta några nyheter från kustbevakningens sida. Vi har tidigare beslutat om att inrätta en dykenheten på operativa avdelningen, och syfte med det är att samla dykare och operativa dyk- och undervattensförmåga på en och samma enhet. Målsättningen är då att öka tillgänglighet, få bättre ledning och styrning samt att behålla kapacitet. Vi tror att vi kan få den igång och operativt under 2021. Sen har jag lite nyheter vad det gäller materiell och teknik, och det är våra båtar och fartyg som livstidsförlängs. Visa kommer att göras under nästa och 2022. Jag vill lyfta KBV 181, ett fartyg som är placerat i Umeå, där vi kommer att förbättra bland annat hennes miljöräddningsförmåga med olika system och även förmåga att ta upp olja från is. Nytt länssystem som vi har pratat om förra året också, lite övervakningsfartyg, en förstudie om att komplettera den med en viss miljöräddningsförmåga. Sen har vi börjat titta på vår förmåga i insjöar, ett projekt som vi började med förra året, Vättern. Väldigt mycket samverkan mellan olika aktuella aktörer. Vi hoppas att vi går i mål i år vad det gäller Vättern och tittar på Mälaren och Vättern i fortsättningen. Sen vill jag lyfta fram också regeringens uppdrag som vi har fått att titta på att analysera och föreslå hur vi kan gå över till fossilfritt flotta. Vad det kommer att kosta, hur lång tid det kommer att ta, och det ska redovisas 31 januari 2021. Det var från kustbevakningen. Tack så mycket. Spännande nyheter. Då ska vi se. Det kommunala perspektivet, Samuel. Är du med? Jajamän, där har vi dig. Hej. Ja. Det kommunala perspektivet ska vi inte glömma sist. Men minst, tänkte jag säga. Sist eller inte minst. Jag heter Samuel Andersson. Jag jobbar på Räddningstjänsten Östra Götaland. Och har egentligen blivit en av kommunens två representanter under det här året tillsammans med Gunnar, som ni ser på bild också. Och där någonstans är det lite så att vi representerar som sagt det kommunala perspektivet, men vi gör inte rakt av då på uppdrag av SKR eller via SKR, men uppmuntrar dem helt enkelt. Jag tyckte det var värt att lyfta kanske som kom i chatten här med att om det finns någon från miljösidan med det kommunala perspektivet, och det gör det ju inte i dagsläget, så det är väl någonting som jag tycker vi behöver ta med oss kanske i NSO-gruppen att fundera över framöver. Ja, vi kan väl byta bild där då.
de andra har ju ett tacksamt och lätt jobb tycker jag. Att bara titta vad är nytt under året. De har sin egen organisation eller några delar av organisationen att vända sig till. Jag måste titta på många kommuner. Och jag kan väl säga att jag har verkligen inte så jättebra koll vad som är nytt egentligen i kommunerna. Förutom den stora nyheten egentligen som berör alla kommuner som vi har haft upp här, just att LSO, lagen om skydd mot olyckor, har antagits en ny proposition för som börjar gälla egentligen nu då efter årsskiftet och som en övergångsperiod på ett år. Och det innebär ju lite nya saker som MSB kommer ha föreskriftsrätt på, som står här, handlingsprogrammen som vi har pratat lite om och även ledningssystem och sådana saker som jag tycker kan vara värt att nämna. Och det kommer även att vara lite som man tryckte på att MSB har den här möjligheten. Och där har vi, dividerar vi dem när jag uddas innan här, vid att länsstyrelsen kommer att ha kvar rätten att överta en räddningsinsats vid omfattande händelser. Vi kan ju verkligen, där vi utgår från här, att som vi säger, en händelse drabbar ju fler än en kommun. Men i alla fall uttrycket så är det nya eller så att MSB kommer kunna ta över räddningsinsatser när det är så att, om det skulle behövas helt enkelt. Vad innebär det lite mer konkret då? Om vi byter bild så försöker jag, och vissa av er är ju kanske jätteinsatta i sådana här saker, ni som jobbar på kommunal räddningstjänst, vissa av er andra kanske inte är det så mycket, men det innebär det kan man säga, en sak som kommer att vara är att räddningstjänsterna kommer behöva ha ett bättre ledningssystem helt enkelt, med en bemannad övergripande ledning som säger egentligen motsvarande, alltså att man behöver ha en ledningscentral och där man kommer kunna på det sättet ha bättre ledning och möjligheter till stabsarbete och stöd vid alla större händelser. Och det tänker vi som vi säger, oljeolyckor är det. Sen kommer det vara så också under den här tidpunkten under nästa år egentligen, så att måste ju kommunerna jobba för att ta fram nya handlingsprogram. Och där tänker vi och hoppas jag utifrån det här perspektivet att det kommer bli en tydligare styrning och krav på kommunerna som har den här typen av risk att jobba med det. Men som sagt, vi pratar utifrån den här första fasen, som egentligen räddningstjänstfasen. Och man kan ju också säga att det på något sätt, som jag säger där, innebär att förmågan i slutändan förhoppningsvis kommer också ställas krav på att den är tillräcklig. Så att man vid handlingsprogrammet visar, ja, men övar vi i tillräcklig omfattning? Har vi tillräckligt med resurser och material? Och har vi den samverkan som behövs för att kunna hantera den här olyckan? Så det är väl egentligen det som är den stora nyheten som jag känner till, men ni har ju mina kontaktuppgifter här och nu, och det har varit roligt under den här dagen att träffa er eller lyssna och träffa en del av er grupprum. Så ni kan ju bara mejla och hitta till om det är några nyheter på det kommunala perspektivet som ni tycker vi behöver ta med oss framöver. Tack så mycket, säger Annas. Tack Samuel. Och som vi nämnde tidigare då, så länsstyrelsen har Lars inte möjlighet att medverka, och vi har inte hittat någon som kunde hjälpa oss med att dra läget på länsstyrelsen. Så att vi får väl återkomma till det under nästa konferens. Jag tycker du sa en bra sak där, Samuel, som vi ska fånga upp bara, och det är ju att du har ju, jag tror det är någonstans runt 180 kommuner som gränsar mot statligt vatten. Och det är väl bra om alla ni som har nu, som är ute i kommunerna, om ni känner att ni har input som ni vill skicka med till det här arbetet, så är ju du en som kan vara mottagare av de synpunkterna. Och jag tycker också det är väldigt bra att lyfta det här, att om vi kunde få miljösidan i kommunerna representerade. Och det är kanske en fråga att bolla vidare till SKR då, som ju har olika nätverk, om man skulle kunna hitta någon som... Så vi tar med oss den frågan till Johan, eller hur? Mm. Precis. Ja. Då ska vi tacka NSO-gruppen. Ja, det var årets nyhetspanel. Ja. Sista programpunkten innan vi sen går vidare så småningom. Men jag tänkte bara säga att vi vill ju verkligen jobba inkluderande med det här, och du sa att vi återkommer nästa år till konferensen. Vi återkommer nog innan det, ska jag lova, för att vi har en handlingsplan också, och vi kommer inte att släppa undan er så lätt från varken kommun eller från länsstyrelser, och beredskapssidan och miljösidan, alla måste liksom
vara med i arbetet helt enkelt. Mm. Så att vi kommer jaga. Och så hoppas vi ju att någon ska liksom känna kallet också att gå med i gruppen förstås. Och att vi får en representation. Vi har ju haft lite turbulens, eller vad ska man säga, generationsskifte nästan eller så. Det har ju bytts ut lite folk här på sistone. Mm. Förr i tiden stannar man på sitt jobb och så jobbar man där tills man gick i pension. Och det är ändå riktigt så det är längre. Är det där en peak eller? Alltså ska jag säga som har jobbat 10 år redan. Men det är ju så, vi får ju vara beredda på det att det byts ut folk och det är lite mer rörligt idag. Vilket kan vara en utmaning när man jobbar långsiktigt och strategiskt och liksom så som vi jobbar i NSO. Men vi vill verkligen, det är viktigt för oss att få med alla de här perspektiven i det långsiktiga. Och det är ju faktiskt många gånger som just den här arbetsgruppen som jag har funnits under väldigt lång tid har lyfts fram som ett fantastiskt bra exempel på myndighetssamverkan. Och vad man kan uppnå just genom samverkan. Och det är ju alla våra strategier som har löpt genom åren. Då, så att vi har faktiskt gjort mycket och vi har varit lite stilbildare för andra inom andra områden. Då. Mm.